Så där, då ska jag beräkna den elektromotoriska spänningen för varje cell. Och Innan jag gör det så tänkte jag göra en liten ruta här. Så Elektromotorisk spänning det är detsamma som samma som normalpotentialen för pluspolen minus normalpotentialen för minuspolen. Så att vi bara eh, kommer ihåg det. tänkte jag sådär. Och nu då? Hur räknar vi ut det här? då? Ja, Det vi får göra då det är att titta på koppar och silver här och titta på hur ser det ut, hur ser normalpotentialen ut för de här två redoxparen. då. Så då Så får vi titta på, Jag tittar på koppar först. Jag tar CU2+ plus 2 e minus till koppar. och Då har jag normalpotentialen för den här. Den är lika med 0,34 volt Den här hittar jag då i en tabell eller formelsamling. Och så tar vi silver. Det är Ag plus plus en elektron. Som då står i jämvikt med silver, Ag. Och E0 här då den är lika med 0,80 volt. Så så EMS för den här reaktionen var ju då pluspolens värde minus minuspolens värde. Och här kommer jag in till det andra sättet att bestämma vilket av de här två som är pluspol och minuspol. Och då är det det att den som har det största positiva värdet på sin normalpotential, där har jag pluspolen. Och det som har det lägre värdet där är minuspolen. Så silver är pluspolen och koppar är minuspolen. Så då har vi då alltså 0,8 Minus 0,34. Och vad blir det här då? Jo, det här blir lika med 0,46 volt. Så EMS för A här är 0,46. Om vi tittar på B. Då har vi tenn och zink. Och ten då, SN2 plus plus två elektroner Står i jämvikt med ten, SN Normalpotentialen för den då, den är minus 0,14 volt Och sedan har vi för zink ZN2 plus plus två elektroner ZN, E0 för den. den är lika med minus 0,76 volt. Så EMS är då pluspol minus minuspol. Och Vilken av de här två är pluspol och vilken är minuspol? Ja, då tittar jag på de här normalpotentialerna. Och Då ser jag att 10 har en högre normalpotential än vad zink har. Alltså är 10 pluspol och zink minuspol. Så jag tar minus 0,14 minus minus 0,76. Och det här då tillsammans blir 0,62 volt. Så där. Så då tar vi den sista. Se här. Koppar och järn. Så tar vi koppar. 2 plus plus 2 E minus. Koppar och det är 0,34 volt samma som här. Och så sen har vi järn och då var det FE2 plus plus 2 E minus. FE och när man hittar då normalpotentialen för den så är det viktigt att man inte råkar titta på den som det står FE3 plus. Utan man tittar på just FE2 plus till FE och ingen annan. Och Då tittar vi vad är den här normalpotentialen Jo Den är minus 0,44. Så EMS är lika med pluspolens värde minus minuspolens värde. Och Vad är pluspol och minuspol här då? Jo, största värdet på normalpotentialen är pluspol och minsta värdet är minuspolen. Så det är alltså 0,34 minus minus 0,44 sådär. Och då får vi då, vad blir det här? Jo, det blir 0,78. Nu ska vi se. 0,78. 0,78 volt. Sådär.